Lösekonsystemet står här. Äh, väldigt stora tal. Äh, det finns ingen, äh, ingen enkel sätt att lösa den. Men jag ska försöka lösa den med äh, additionsmetoden därför att vi är i additionsmetoden äh, uppgifter just nu. Så, äh, pure elimination method. Vi okay. ska eliminera x först och sen eliminerar vi y. Eller tvärtom, det får ni det får jag bestämma naturligtvis. Men uh, om ni vill lösa den här först, så lös först innan ni tittar. Så, om ni är tillbaka nu, om, ni har, om du har pausat, så vi kan multiplicera den här med, om jag eliminerar x då, så multiplicerar jag helt enkelt den här med 4, 3, 98. Och den andra blir negativ 93. Och helt enkelt för jag x eliminerad då, och då behöver jag inte skriva den, så skriver jag 4, 3, 98, multiplicerar med 4, 3, 98, y, är lika med 6, 9, 88, multiplicerar med 43, 98. Jag, jag använder mina räknare lite senare. Och den andra blir negativ. 5693 multiplicerar med 5693y lika med 3103 multiplicerar det blir negativt också här. 5693. Som ni ser det är det nästan en kvadrat där och en kvadrat där också. Så att... Så Y får jag här. Jag ska använda mina räknare. Jag ska bara ha liten skärm. Behöver vi inte ha stor skärm just nu. Nej, en liten till. Ännu mindre, så kanske. Bara för att ni ser. Så so, uh, Så so har vi... 4, 3, 98 i kvadrat. Minus 5693 i kvadrat. Det är den som jag fick nu då. Negativ. 1, 3, 0, 6, 7, 8, 4, 5, 30 miljoner. är Lika med. Och den andra. Är, ska visa också skärmen. 6, 6, 9, 88 Multiplicerar med 4398 minus 3,03 multiplicerat med 5693. Så so får jag exakt samma 13 miljarder miljoner. 67 845. Men det är positiv, Så att om vi dividerar med bått med negativ 13 067 845. Negativ 13 067 845 så har vi i är lika med. Negativ 1. Där är vi klara med den. Och vi ska eliminera x nu, äh, y nu. i Där multiplicerar vi den här med Vi ska eliminera y, så vi multiplicerar den här med 5693 och den andra med negativ 4398. Så att y blir eliminerad, så jag ska inte skriva någonting om i direkt nu. Så får vi 5693 multiplicerar med 5693x och den andra blir negativ 4398x. Lika med. Eh, 6988 multiplicerar med 5693. Jag tror jag förstår nu hur det funkar. 3. 1, 0, 3 men jag ska visa det ändå. Multipliceras med... Det blir negativ nu då. 8. Om, om ni ser här nu då, den här vänsterled, är det exakt samma som vänsterled, det vänsterled Men det är, då, är det positiv. Vi får positiv kanske, vi får se. Ska vi titta. Exakt samma men positiv. Så har vi fem... Fem, sex, tre, till två. Minus den här gången, fyra, tre, 98 till två. Så vi fick bara positivt som jag såg. Så har vi 1, eh, 3, noll, sex, sju, 8, fyra, fem i är lika med. Ska vi titta nu.

Så får vi 26, 135, 90. Alltså, om ni förstår, kanske det är redan det är dubbelt så mycket. Så, om jag du vidare, det räknar inte vidare med 13067, 845. Så får vi 2. 26 är lika med dubbelt så mycket, 26, 135. Och sen 690. Och vill så mycket. Dividerar den med 1 3067845. 1 3067845. Är det y nu då? Nej, det här är x. Oh, jag har missat igen. Den här är x. X, då har vi x är lika med 2. Så, so, so har vi x är lika med 2, y eller lika med negativ.